att vi redan är framme på del 4 av vår serie här på kanalen. För er som är nya här på kanalen så gör jag en serie där jag helt enkelt visar veganska tips på, ja, middagstips helt enkelt. Så jag lägger ut en video nu i 14 dagar, eller jag har ju lagt ut några videos, vi är på del 4 nu då. Så har du missat dem tidigare så ligger de länkade här nere i beskrivningen. Så vi kommer sammanlagt, eller jag kommer sammanlagt att lägga ut 7 stycken recept till er med en dags mellanrum. Så därav så kommer den här serien att vara sammanlagt i 14 dagar. Men ni kommer ju att få då 7 stycken, ja, veganska recept. Så därför så valde jag att kalla den här serien för veganska veckan. För när den här serien är slut så kommer ni helt enkelt att ha 7 stycken veganska, förhoppningsvis supergoda recept att testa på hemma. Och än så länge så har vi ju lyckats väldigt bra med den här serien. Det har inte varit någonting som jag inte hade kunnat tänka mig att käka igen, utan allting har blivit liksom, ja, så gott. Så jag hoppas på det bästa idag också. För att idag så ska vi ta och göra vegetarisk gulaschsoppa med gräddfil. Men vi kommer då att göra den vegansk, alltså helt vegansk, och inte använda gräddfil, utan använda typ substitut och sånt till det. Så att jag är sjukt taggad. Jag har testat att göra vegansk gulaschsoppa tidigare, men ja, min lilla egna tappning och bara liksom freestylat helt själv. Och det har blivit väldigt gott, men det ska bli väldigt spännande att gå efter ett riktigt recept denna gången. Så jag tänker att jag ska ta och plocka fram ingredienserna, för att det är en del som ska fram så att säga. Så tar jag och visar alla ingredienserna när de är framme. Så jag har tagit fram allting här nu. Och det här är då allting som vi kommer behöva till dagens video. Och jag har tjuvstartat lite här som ni kanske ser. Vi ska ha 4 potatisar och jag har faktiskt tagit och skalat dem redan. För att göra det lite enklare helt enkelt. Så vi ska ha 4 potatisar. Vi ska ha en gul lök. Sån här japansk soja. Som ni har sett i de tidigare avsnitten så har vi använt det där också. Lite rapsolja också. Och sen har vi salt. Sen står det att vi ska ha 2 stycken röda paprikor. Men jag valde att ta en röd och en gul. Faktiskt. Och sen så lite röda linser. Lite peppar. Lite spiskummin. Vi ska även ha lite paprikapulver. Vi ska ha en morot. Vitlöksklyfta. Och sen lite passerade tomater. Grönsaksbuljongtärning. Chilipulver, jag vet inte om jag sa det, men annars chilipulver. Och även lite tomatpuré. Och jag säger precis som jag sagt i tidigare videos, är det någonting som råkar vara icke-veganskt? Jag har försökt kolla upp alla produkterna, men jag fick reda på senast igår att blodapelsiner till exempel inte är veganska. Vilket är helt sjukt, så att det skulle inte förvåna mig om typ paprikan inte är vegansk liksom. Så ja, man vet aldrig. Men jag har som sagt försökt kolla igenom så att ingenting är icke-veganskt, eller vad man ska säga, så allting är veganskt helt enkelt. Men jag tänker att vi tar och kör igång och börjar laga maten. Så vi ska se, så som ni såg så har jag tagit och skrivit ut receptet här, vilket jag också har gjort i de allra andra, för att det är så himla mycket smidigare att bara ha receptet framför sig. Istället för att ha det typ på mobilen eller så, går också supersmidigt. Men jag gjorde så i alla fall. Så vi ska börja, det är bara 4 stycken punkter på det här, så det kommer nog gå ändå hyfsat snabbt tror jag. Så vi ska börja med att skära potatisen i mindre bitar. Så jag tänker att vi får det avklarat och så gör vi det. Sådär, ja men det gick ju smidigt. Så att potatisen är nere i stekpannan. Vi ska ta och steka på allting sen. Men det gör vi lite senare. Först ska vi i med lite annat också. Så vi ska skala och finhacka vår gulök. Och så ska vi även skala och finhacka vår vitlök. Sen ska vi skala moroten och skära den i mindre bitar. Och sen ska vi även dela och kärna ur paprikan och chilin. Och istället för chili så har ju vi, som ni vet, chilipulver vid detta laget. Så ja, det ska vi göra. Och sen så ska vi ner med allting i stekpannan och sen bryna på det. Så jag tänker att vi tar väl och hackar vår lök, vitlök, morot och paprika, helt enkelt.
chilin kvar här innan vi ska ta och steka på det här. Och det står ju att vi ska ha en röd chilifrukt, står det. Men vi kommer ju som sagt ta lite sån här chilipeppar istället. Så att jag har tagit och lagt ner allting här som ni har sett. Maisie, ta det lugnt. Så tar vi bara och stå på lite chili också. Ser ni ens någonting? Sådär, någonting tänker jag. Jag brukar vara lite försiktig med chili för att det är gott när det är lite stingig. Men jag tycker ändå att man fördärvar maten totalt om man gör det alldeles för starkt helt enkelt. Så att jag tar lite grann och sen kan man hellre bara ta och tillsätta lite extra efterhand om man skulle känna att det behövs. Så vi ska ta och steka på det här nu i lite olja. Så jag har satt igång platta nu och om jag hade gjort det här i vanliga fall själv så hade jag aldrig fått för mig att mäta upp oljan. Men nu för att ni också ska se hur mycket som ska i och så vidare så tar jag helt enkelt och mäter upp det. Och det ska då vara 2 matskedar med rapsolja. Sådär hörni, det börjar likna någonting nu. Ni ska få se. Sådär, så jag har tagit och stekt ihop allting nu och man ska ta och steka det en liten stund för att få lite färg på löken. Och jag har ändå stått och fräst det här en stund nu så jag tror att det kan bli ganska lagom. Så vi ska ta och tillsätta de resterande kryddorna och sen även lite tomatpuré. Och sen har vi, ja vi har en del kvar i alla fall, men inte supermycket. Så vi ska ta och använda lite paprikapulver. Vi ska ha lite spiskummin, vi ska ta vårt salt och sen även vår tomatpuré. Så jag hoppas verkligen att ni hör mig samtidigt för det fräser ganska mycket härifrån. Men vi ska i alla fall ta en matsked av tomatpuré. Och det blev väl en lite stor matsked kanske, men så någonting. Och sen ska vi ha en tesked av vår spiskummin. Och i vanliga fall så hade jag nog inte mätt upp så här för jag har bara tagit på känsla. Men som sagt, för att ni ska kunna se och för att det ska bli mer rättvist för receptet så kör jag verkligen ut efter receptet idag. Så vi har det där och sen ska vi även ha lite paprikapulver då som sagt. Och då ska vi ha en matsked av det. Så vi tar och gör... Ja, det här kändes mycket. Ja, det var allt vi hade. Så. Och sen även lite salt och jag står det inte mycket man ska ha så man får gå lite efter känsla. Sådär någonting. Vi ska även ha lite peppar självklart och då kör jag på svartpeppar för det brukar vi köra på. Tycker jag är godast och då tar vi bara typ lite sådär. Så nu börjar det likna något hörni. Alltså jag är så hungrig och om jag har tur så kanske jag kan lyckas få med Daniel på videon idag. Vi får se för att han kommer förmodligen hinna, antingen kommer han hinna hem innan jag är färdig med det här eller så kommer han lagom tills att det är klart. Så vi får se helt enkelt, om vi har tur så är han med och vi tygsätter annars så, ja, så blir det inte så helt enkelt. Men så, vi ska ta och gå vidare i receptet. Så det här ska steka på ytterligare en minut, vilket det typ har gjort nu. Och sen ska vi tillsätta våra röda linser, våra passerade tomater, vår japanska soja och även buljongtärning. Och sen 4 deciliter vatten. Så vi tar och börjar med att tillsätta lite linser tänker jag. Och då ska vi ha 1 deciliter röda linser. Och det är ju samma sort som jag kör på som vi hade i ett tidigare avsnitt. Och de här tyckte jag var goda. Så vi fortsätter på dem. Så jag satte den bara här på plattan jämte så länge för att det inte ska brännas vid. Eftersom att vi ska tillsätta lite vatten och sådär. Så vi tar och häller ner den så. Sen kör vi vår passerade tomat. Och då ska vi ha en hel sån här på 500 gram. Så tar vi och häller i den. Och sen ska vi även då som sagt ha en grönsaksbuljongtärning och jag använder mig av den här sorten idag. Så en sån och sen är det även lite soja efter det. Och sen vatten och sen tar vi och rör ihop allting. Vi ska ha en matsked med japansk soja. Nu är ju matskeden inte sådär superren men jag tänker att det gör inte sådär jättemycket. Så vi tar en matsked av det. Och den här sojan är by the way hur, alltså den är så god. Så alltså jag rekommenderar verkligen er att köpa hem den här för den här kommer ha till så mycket olika typ dressingar, dipper och ja, typ allting till och med till det här. Så vi sätter tillbaka. Så vi tar och ställer den här jämte tillbaka på plattan igen. Och sen ska det här bara få ligga och gotta till sig nu och liksom smakerna ska sätta sig. Och sen så ja, ska det få koka upp tills typ morötterna och potatisen och allt sånt där har blivit mjuka och färdiga att äta.
Sen antar jag att det ska hända någonting med de röda linserna också. Jag tror att de typ sväller upp eller sådär. Jag brukar inte använda linser. Det här är andra gången i hela mitt liv som jag lagar mat med linser. Så att jag har inte superbra koll. Men i alla fall. Så att det här ska få koka upp nu. Och så ska jag ta och duka fram lite grann. Och sen så tänker jag att ni ska få hänga med när vi ska ta och provsmaka detta alldeles strax. Så till detta så har vi lite Planty Cooking Fresh. Så det är ju typ istället för kräfra, helt enkelt. Så sånt ska jag ta och lägga här på. Sen stod det i receptet att man kunde ha även saltgurka. Men det skippar vi. Så att då har jag redan börjat käka för fullt. Men jag ska ta och smaka av lite grann nu, tänker jag. Nej, men jag tycker faktiskt att det var väldigt gott. Och jag ser att nu blinkar batteriet där. Så att vi ska köra klart nu lite snabbt. Så att betygsätter ju från 1 till 10. Precis som jag gjort i tidigare avsnitt. Och vad skulle du ge för betyg? En stark 8. En 8, och jag skulle nog också ge det typ en 7,5 eller 8. För att jag tycker att det saknas lite. Man hade kunnat lägga i lite typ väggofärs eller någonting. För att det känns som att det saknas något typ köttaktigt, fast ändå inte. Ni förstår vad jag menar. Det saknas något helt enkelt. Så en 8. Så jag tänker så här, det får vara allting för dagens video. Har du gillat den så får du inte glömma att trycka på tummen upp. Glöm heller inte att trycka i prenumerera-knappen så att du inte missar kommande videos i den här lilla miniserien. Så får ni ha det så himla bra så länge, så syns vi igen i nästa video. Hejdå! Jag måste vara med och säga hejdå. Måste göra det. Ja. Så får ni ha det så himla bra så länge, så syns vi igen i nästa video. Ha det bäst! Hejdå!